Okay. Símun! Símun, we need you. We lost him! Nothing. Han är nog Alltså gång Símun, han fick most damage with one shot, så... Kan vi mash? Jag gör det mest awesome skotten. Här spann saker. Dum bum bum bum. Vilka så... Shit han skitet passerar. Ja, skite eller genialt. Den största missilen är här synar han. Hvis han är en ordentlig goinger så gör han att åtla neka upp så. Brukar du år jag kan säga Andrias? Tyck han. Efter åkar år går bättre till skild eller vi? Nej, det kan det inte. Don't ruin it. Bättre till hatar och för time det är det spjös och kött. Jag vet inte vad det är, gångt Andreas! Shut the fuck up! Jag förklarar att det var igen. Jag gör donkat det. Det har donkat det. Ja. Ja, det är tufft problem. Oh snap! Yes, sir. Garfield! För att göra något till Scarfield. Vi att han krutcher en scarred och... Han är fylld av scars. Nå. Det är nog kvart inte jag. Vad är det gott? Han fick full damage, maximum damage alltså den. Nice. Jag har alltid gjort att man tänker sån här typ att det ska... Ser man bounce Esbern? Det har ett bitch. Ja. Jag ska få mest damage av mina. Okej, jag kan lagt telefonen igen och skaffa för därför jag är nu. Nej, det är Oj, det är en echo. Jag har spöat mitt font jag dör så mycket. No! Jag har gjort! Bounce! Jag claim like I'm victim där, men du kan slätta inte. Okay, let's see. Jag vill gärna få ett skott att omhanta, men det är inte någon villigt till att få. Fortell jag om Esbern. Jag ska pröva vita om det. Men hvis han ikke kaller dagen, så er det ikke like imponerende. Oh shit! Esbern, mot Derpa. Sitt här med! I'm done. I'm out. Du gör inte åtgärd, du accepterar det bara. Jag stod upp och köpte något där. Esbern har kärlt ju som spelaktig. No! Vi kan inte gå man! Hur görs du? I make best situation of good no situation. Du släpper sig inte i havet! That's what I mean. That's what I mean. Äckliga så skulla fiskarna här. La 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 la. Hello. Making bacon pancakes. Ikke här. Ja, jag borde faktiskt med pancakes, en med bacon och en med making. What the fuck är det? Making bacon. Shabam! I'm not gonna roll science no. Making bacon pancakes, That's what I'm gonna make. Ja. Esbern, hej man, hej vinnaren. Hatsen bannar. Suckar. Ge mig fingren, Esbern. Ge mig fingren. Sabotera. Símun. What? No, What have you don't done? do this. Hello. I have got thing carrying here, Esbern. Hello. Oh! No, joke's on you, Esbern. If I fly you, Jack know what you said. Wow. Joke's on you, motherfucker. According to plan. Símun, your hands can't be rolled. I don't think so. Han är direkt något, if you know what I mean. Oh shit. Oh shit. Oh, fuck. Oh, what the fuck? Hur sent jag det?
Reinforcements have arrived. Nej, skåd, rakt skatt. Ja, men det ska inte räcka ett maltna så jag kan inte köra nu. Han sa så inte ut och hämta. Femta try bästa try, ja? Fifth try is always lucky. What What the fuck, Andrias? I missed you, man. Okej, så straffest att det inte är det som du väljer säga. Fuck. Oh shit. The fuck, man. Big Bang Maira, men du är där. Okay. Kom on, man, more like, kom och hjälp mig, man. Bitcha hus. Nej, nu är det deathmatch i mittlen. Ja, det är. Oh shit. Hey, man. Är det grej? Oh fuck. Hey, yeah. Hej. I hear you. Onkel för nöder samtalen i skärmen för nöd eller Levi? Jag har inte med Shavan så till Símun. Ah fuck, jag har ju med Shavan. Han spurte på Jan, han säger hej på Jan. Ja, jag vet. Nu är det. Hej, dudes. Hej dude. Hey, man. Så utnyttja en ägare möjligheten här till Elvis stöjet till att säga Elvis has left the building. The king has fallen. The king has fallen. Att det är gott. Ja, då. Kunde senast vi gör så bättre med visst det Garfield. Annars vet jag. Han har väl 3 bäst. No, Andrias. 54, etnas vi. Jag styr spärres med. Kaptera. Oh my god, Andrias. Han har måste färdigt till Lusens bästa kast. Det standard nu så actually. I'm getting stronger. My training is paying off. Show me how it's done, Levi. Men vad är 50? Det är mig då? Du ska kolla ner jag håller. Allt ska jag hålla. Och bara se, jag släpper ner den där gål. Apparently is such a. Ja, det just. Ja, du sucker. Jag tror att det är 50 live där. Det gör det istället som att du är räkad. Men räkna! Símun burning. You freaking worm. Kan man inte få en nuke till man röder spetsligt? What have you done? Fucked up. Okej, pass är klar på allt, Esbern. Är det här värst, Símun? Är det här värst? Shut up with SC! Kan fejla där? Hostat hos mig. Ja, jag multitestar du faktiskt switchar mindre. Hi. Símun has the burn game on. Wait, someone. Okay. Hide in the hole of shame. Nah, this is my time, Ted. Never that This time, is your Andrias. moment. Come on, man. What the fuck, Andrias? Andrias, you're better than that. Oh my god. Lägga planer. Jag har planat det. Jag har gärna plan, okej. Okej, jag har idéer. Okej. Du får inte... Oh fuck, no! Jag Shit! vet inte hur jag pullat av, men... Allt är nu. Jag trycker i slutet, det ska komma ut där. Okej, Ted, jag har en plan. Det ska komma ut där. Jag har en plan, precis ska säga. Och så kan du just inte lägga planen. Åh ja, jag kan shota med. Shit. Jag ska visa dig hur ordentlig Bacon och Garfield räka sin targets.
Och det kräver att jag dipsar 16 heal, by the way. Who? 16. Okej. More like 16. Nu ska jag göra här. Fail. 16 fail. Show me your wonderful plan, Esbern. Vad är det? Så visst att det kan med Derpa tar räka dit. Derpa, first cool. Esbern Oh my fick you. god. Cheap shot, Esbern. It's huge to... The fuck? It's huge to go to fast slot, Esbern. I have a plan. Do your I plan. have a dream. Okay, the fun police has arrived. The fun police. Start with P. XPH. You have more fun. Fun police. Oh no. Fun, police, driving. You have more fun. Hej Levi, Det är så jag konstigt. ska ut. Oh my god, if I ut med! Tack för det, fun police! Okej, det. Nu kommer gameplans. Alltså, vad är som brasthål? Ja men Símun drappte, så ja. Alltså... Han fick det till Jag tar en team effort. Team effort. Vad ska jag göra härifrån? Jag ska visa att det kan kosta en ordentlig... Come on, man. Nu är What the jag fuck? fast i en hål, som alla hinner har gått... Oh my god, Andrias! Jag verkar dra in Andrias. Jag visste att det kan kosta Team Lasagna Här står det oss för att du klarar att träffa Gordon Freeman och Buggy B sida bara. Ja. Gordon Freeman ställde back till en kant där Buggy är chill. Haha! Buggy B hur jag skulle göra. Yes! Jag tar till signalet. Buggy B. Jesus Christ, ska hålla grannen. Esbern för ut här nu! Andrias! Han för ut! Esbern, du ska lägga planen att du får pent in där attrattarna. Just give him this. Jag visste att jag fick effekter på 3 okej? Okay, it is time for the ship to redeem itself. Go, my ship! No! Oh no! Jag tror det var the prophecy för att nu. Esbern, nu är Esbern. Fuck Esbern! För chatters! Fucking all. Go back to your hole, mister. Chatt licker. Ah! No. Lick. Så är bara för den alternativa. Go into the sick. Oh shit, so old. You shot him. Yes, sir. Okay, Okay. it's time. Jag bara en matte. He'll be I'm sorry, beat the but fuck out of you. every going for himself. Oh my god, Andrias! Jag hatar planen till dig. Nice, thank God. Garanti att du skåd! Shit, Igor? Ah shit! No! Jag kan inte komma ut! Jag tror jag hejdar! Levi. No, det är nog seriöst affär, jag störs. Så... Ja. Hej Bebja. Jag såg cool ut, Levi. Jag är Bebja. Ja. Hej. Be right back. Vad fuck snackar Andrias till? Deader than the deads. Bebja. Ah, that's... Shit, man! Holy... Let's just do the noob shot way. I got the custom! What's in the box? Esbern, what's in the box? What's in the box, you ask? Box! Aww. Explosions in the box. Wonderful! Jag som mest som Mario säger där att vi exploderar bland annat. Shit. You know? I know. You know. You all know. Armageddon, Armageddon. Ännu bättre, Esbern. Men jag får inte bruka det. Bättre än Kan det Armageddon. bättre? Jaha, ja. Jaha, ja. Visst Det är det är Armageddon. Donkey... Nej,
Donkey Kong. Concrete Donkey, så måste bruka den av kassan joken där. För en kassa? Ja, i New Year. Andrias utgörs, ja. No! Oh! Kassa? Oh! Grenade! Let's go. Just you Yeah. wait. Could have been worse. Reinforcements have arrived. My God! It's good. Så Andrias äger göra så det ska cash. Ja, fänk oss det där, Andreas. Ja, det går inte. Okej, Man jag kan ta tror... sista klassen. Fucking grenade! Så att det var en sån grand plan åt det. Okay. Well, Kan vi så... it happened, My I thanks guess. to you, Andreas. Jag vill dock katastrof för hette också. Det kan du ta inte. Sayonara. What? The fuck kan det ge det? There is nothing you can do. Ja, Men du kan inte säga att du just trycker så struntna. Ja, no. hade ich das. Ah shit, vad ger det? Levi, Det kan du är inte granat? Nej! Jag får fighter med granat! Så vad? Du är granat, det är väl inte jäkt nu, Levi. Du är akkurat low fight. La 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 la. Shit. Ja, Are you here no. to give me my friends this back? Trodde døye. Shit, no. Just det. Nej, jag vill inte bruka det. Just men det är för halsryksa kicksa, men... Go my sheep! My sheep? Wow! Wow! Nej! Det var som en fun stick. Oh shit, bro. No! Jeez. Vad blir Andrias av? För en vecka har jag kunnat där. Han var så skuffar. Hej Símun, vad är det där? Jag har en amino, vad spörs det? Ja, jag ska inte helt köra framför mig så jag suger kan. No, you just No. interrupt the prize, Esbern. You're not supposed to see this one coming. It thought the animation are geared to så Axel hickar runt att det fram. Sant Ja. det? Yes, sir. Äh, Var är Andrias? Han hästade världens största chans där så får han bara ställa. What the fuck, Light man? the barbecue. Ah shit. Pusha fram spelarbet nu. Oh, it burns! It burns! Esbern. För var det så kort det tar till Símun som bränt. Nej, stilla eller blatcher för det, ja. Jag kort den första, ja. Ja, okej. Um, Bränt jag bara upp. What? Otacknämliga svin, det värsta. Aj Jesus. damn. Hey, get away from there. Så hvis du kan valgt en dag av vikene, og det har vært dag av resten av livet nå. Oh! No! Bye bye. Ok, det er bedre spørsmål. Okay. Shit, Oh man! shit. Oh no. How do I do this? Insta revenge. You get Noob down shot, from there. noob shot, You get noob down shot, from there. Noob shot, noob shot. Oh, jag ska gå och dö alltså. What? No. Det är ju gå. What? Noob enough. Well, for att lätta dig ha det kan rivalry här uppe. Oh! Jag sa inte att jag kunde ha den här. Det är mina. Det ser jag kunna. Så Ja, men för... Vad kör där? Nej. After, sorry. Oh! I'm coming for you, Levi! What? Good luck. My cat someone! No way! At least you tried. Det är sjukaste klart och så, det är sjukt. Ja, vad ska jag nöjsa för nu?
Yeah, okay. I'm sorry, Tim. February. I have to work. I'll let it. Bye, I'll let- Símun. Watch this. Just, Ooh, just you sick and me, player. Esbern. Just you and me. Oh, Andrias. Bad. Oh, Andrias. Ja, men... Minns okkar första video, Esbern? Eller pornsvideo? Det var Vampire. Yeah, that Fuck was yeah, yeah. It's very bra. It's ska komma ut. Oh my god, man kan inte göra det! No! Hey! Du måste klara det. Ah, yeah! Freedom at last. Oh my god, det kommer ut i havet och shit. Ska jag shoot place så ska du tvåta helt ut till flåfärre. Ruttlarna ner i ett kämpstor hål som Gordon Freeman är i. Oops. Jag spilte 2 år. Sorry. Alltså, Sorry. hurry up. Nej, har inte chans. Oh my god! Okay. Har inte chans. Oh. Mengen. Worth it. Okej, bara så lättare att jag tecknar 22 granater ner i er, så... Get them there. Get away from me! You're not welcome I here! told you to get away from me! No! Oh. If I let you do perfect circle. Oh no, my circle of Yes, sir. life! Är Andrias här eller är han bara väck? Han har inte spelat i igen. Kvar är han? Okej, han tycks väck. Så... Kan Leif Jag kan inte spela 9, så... Kan Leif över huvudet då? What now? Ja. Kan Leif över huvudet då? Varför luvsöver? Och vi fucking gänga tydna här! Ja, men vanligtvis är jag faktiskt bara en luvsöver. Ja men... You know what I mean. Och jag har alltid som att bli kategoriserad. Så varför luvsöver du? Jo, jag har en deprimerande... Typ mer the child... Self-thing, succé, luvsöver. Quickly. Kanske tydna Levi. Jag har en YouTube-channel som jag brukar lära. Har inte nicket då? Ja? Oh my god, jag vet vad jag ska göra. Nej, det suckar, men... Kamikaze. Jag vet bättre. Shablam! Att det var så mycket bättre, Levi. Yeah? Never fail to amaze me. You impressed? Yeah. Sincerely. Man börjar nu. Jag borde för att upp piren kaktus och det är han! Allt med arbete. Ja, visst, Levi. Shut up, man. Shut up. Know how I feel about this. Okay, jag vill bara lägga Garfield ner om till tog. Eller lägga gommamon. Ett lasagne. Oh! No! Well, So close. semi. Well, det är det nu. Det är nog säkert att... Nej, han är inte. Är det inte tydligen, Jonon? Ah, Det är det! att det är ett gott kast. Jag har alltid dog bättre än jag Den körde Bit som får obnoxious stämma och gått in där. Simba giv upp här. Yeah. Kan vi dräpa en lugga? Time to die. Oh, han vi ska What the vinna. fuck? Jag räknar inte där! Oh. Okidoki. What the fuck? Du är inte att träffa med freaking Levi. Du tar ötla folk som ska bjärga dig. Jag vill ha Andrias vinnande minsta. Okay, fair enough. Det är glad, inte? Ja. Jag håller på att Man. träffa Sanjo. You missed. What? Yes, sir. Oh my god! Med tillpör... Fuck, vi startar med Armageddon, dude. Jag tar med Armageddon. Armageddon, så du störst chans för er. Jag får känt allt. Du ska köpa my spells. Ah shit, Andreas, no. You bitch! Don't you do this to me!
Så kan det göra. What the hell? Huh. Okay. Mole bomb, seriously. Det jag tror faktiskt inte för att detta är elden. Oh well. Serves you right. Well, Yes, det rakt vi han färdig då inne. Vi baseball bat. Rakt ni vi. Ja, vad det gör. Ja, jag hade inte kunnat höra rock. Och så är mat att göra det förväg så. Ett samtal här är faktiskt rätt gå till höjchock. Äcka vagnar sålt in där. Se där. Hej han bara då att trusta tvärför att backstage. What the fuck are you just do? Och brukt fallskärm där för Roman. Okej, det är inte. Jag ska inte bara alltså second dude där. fire! What? Help! Kanske han för nej. Traitor! Traitor's right. Sayonara. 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 Så, kan jag försöka? Oh no. Long live the free states, man säger. Well, You missed. jag måste skilja Yes, det. sir. Men han kan en tvåta hånggranater ur sort om. Ett langa bara färd runt TV. Nej, det tänker han inte. Edla, han kan tappa. Hedla! Han har kunnat ta det och inte spilt en airstrike som med. Spilt? Inte And you vunnit. know it's true. Inte vunnit hvis du kör för det där airstrikes. Du har ju sex vunnit. Det är även nöjt till att loppa Andrias. Han har haft minne nu. Två av minne. Minne. Nej, jag har haft Du har minne. inte löv nu, så ja, du har tatt. Esbern, du vinner! Fuck! Kan man inte göra det här? Nej, jag kan inte. Alla fiskar inte. Fire! What are we going to do? Han vill lägga för själv, man. Nej. Proberar det där assfuckler. Nice try. Ja, där är taktiskt vid petrolbomb. Taktiskt. Elton Ja, kommer en väg som fucknar väg. Ja, nej, så nu kan han... Ah, what the fuck? Bad move. Jag tror inte Elton fungerar så här. Sir. Så, dilemma. Kassan eller Levi? Kassan eller Levi? Kassan. Han tänker bäge. Jag har alltid inte för glad. Jag har alltid för Thomas. Jag får lägga helt Thinking about Andrias. Oh my god, Andrias, kanske meina! Det Levi. Jag vet inte. One misstep and you're done for. Ah! Yes, sir. Ikke håndgranat. Andrias, Hey. okej. Jag vet inte hur skottat det är helt. Ja, You had it coming. jo, han klarar skräffim. Jo, tack vare. Jag kan Det se kan så. jag lägga sig själva. Okej, klart. Hoppar i vattnet utan. You had Hatta it vär tatt vi. Hatta vär. Jag vet inte vad jag ska göra där. Jo, du är kunna inte tvätt bära en håndgranat för att skoppa ner och i här. Alltså battle cry där. Ja.